Jag tycker det där med att avbryta riksdagsmötet var bra. Ja, vad var det? Längre. Vi avbryter ert riksdagsmöte. Det heter riksdagsmöte. Riksdagsmöte? Fan! Hej och välkomna. Vi ska göra en tävling. Hey. Vi avbryter detta riksmöte för ett viktigt meddelande. Från oss. Det här är Angela. Hon är cool som fan. Det här är Fredrika. Hon är det up and coming internetfenomenet. Tillsammans ska vi göra något fett. Vi kommer tillsammans bilda den feministiska nättidningen Femtiden. Femtiden. Det står för den feministiska framtiden. Och även att vi kommer publicera inlägg 5 på morgonen och 5 på eftermiddagen. Mm-hmm. Och Femtiden är framtiden. Femtiden kommer vara så jävla fett. Vi kommer ha de fetaste krönikörerna och krönikorna. De häftigaste reportagen vi någonsin kommer att ha läst. Det kommer vara så jävla intressant. Det kommer bara innehålla allt. Allt vi någonsin har drömt om. Ja. Som unga feminister. Precis. Och vi kommer också att ha saker från högst upp i Sverige till längst ner. Därför söker vi nu skribenter från hela landet som vill vara med och jobba med oss. Precis. Och är du taggad? Så sant. Och det är inget krav att kunna allt. Men ingen kan göra allt. Men alla kan göra något. En för alla. Och alla. För en. För dig. För Femtiden.